vägar. Det är tidigt. Ja, nu för tiden så känns det tidigt. Tänk för, då får man ut och så här varenda morgon, varenda kväll. Och nu tänker man mest att man ska ut. Man kommer aldrig ut. Man blir för gammal. Nej. Äldre. Ja, jag ska säga det. Äldre och klokare. Mycket äldre och klokare. Framförallt äldre. Här håller bävern till. Här vill vi kolla in matplatser och allting. Så vi har den där runt kröken. Där får vi se om vi kan hitta på den. Man ska ju vara uppe så här dags i alla fall. Den saken är klar. Nu glider vi iväg så här på morgonkvisten. Full gas. Elmotor är fint. För miljön och allting. Framförallt så är den tyst. Det blir okristligt tidigt. Det är väl det för den morgontrötta jägaren rekommenderar vi kvällsjakten. Men för en morgonpigga, om vi får kalla oss för det, vi är väl någorlunda morgonpigga. Så tycker den här jakten är finast på morgonen och bävern sitter ju uppe. Så man har ju alla möjligheter att komma åt den om man har rätt vind från på matplatserna. Det är där man ska jaga den. Vi kör mot hyddan här så får vi se. Mitt för hyddan så går en bäck under en väg. Precis här under. Där har han ju riktiga matplatser. Så det är mycket möjligt att vi får kliva ur båten för att komma åt honom. Stor hydda. Men det lät ju här. Vi ska ju kanske åka och titta först och se så han inte är i närheten där. Så kan få rätt vind bara. Han ligger han inte där? Va? Vart då? Var ser du den? Vart? Framför hyddan, han dök nu igen. Rejäl matplats i alla fall. Ja. Oh ja. Och rejäl hydda. Det är så här att med ålderns rätt så kan man glömma en och annan sak. Och här glömde jag då. Kanske det viktigaste av allt när man ska jaga ammunitionen. Och jag tror nog, slutstycket har jag åkt ifrån två gånger. Men ammunitionen hade jag glömt, men det, någon gång ska vara den första. Men jag tror bävern, vi kom in lite i fel vind. Så alltså det vinden snurrar här så det hade varit ganska svårt ändå. Man får lugna ner sig lite, det kanske bara är bra. Ja. Glömt, jag tror inte att han går in än om han inte är väldigt stressad. Ammunitionen är bärgad. Eller hämtad. Och jag får väl passa på nu eftersom vi är ute i 11 timmen och ladda i magasinet medan jag kör här. Det kallas att, som man att kunna göra två saker samtidigt, vilket är mycket besvärligt, men det borde kunna gå. Nu tycker jag ser att det sitter. Det är 17 en mörk fläck där borta. Så gör vi. Så länge. Och sen ska Hur kör du med för ammunition? Jag kör med
Med Hammerheaden heter den här ammunition. I 308. Det är en 11,7 grammare, så han är lite tyngre, men förstör inte kött och skinn så mycket. Om vi kan komma åt något kött och skinn efter den här incidenten. Det är inte otänkbart att de är flera, att de har sina matplatser och de har inte simmat härifrån än. På andra sidan den här vägen så finns det enorma matplatser och kanalen går under vägen, så det är mycket möjligt att bävrarna har dratt en sväng. Då får man lägga båten så får man gå över. Ja, det är så här. Det är nog rätt bra, tror jag. Kan du försöka att vara ihop i länkalle? Absolut. Ja, här får det bli. Nu ska vi upp för det här berget. Om det går. Mycket gammalt här. Så här ser det ut när man har bäver. Ser vi att den har höjt nivån. Den har höjt nivån, ja. Men han har inte mycket mat här, så förmodligen så har han... Det är gammalt här, så han har väl varit här. Såna här läckage brukar man inte se. Det ser han alltid till och... och täppa till, så det här är nog lite äldre. Utan, ja, visst, det kan ju vara bäver här inne för det, för han har ju lugnvatten här i alla fall. Åker båt igen då? Ja, det gör vi. Provar ikväll igen. Det luktar bäver, man känner så här asp, ja. Aspdoft. Det är hans oljepungar, som hans gäll eller oljepungar. Det blir som han utsöndrar doft. Han markerar revir också, att de har lite speciellt beteende. Som att gå in när vi är och jagar dem. Ja, exakt. Det är inget bra beteende, men... Jag tror faktiskt att han gick in då. Vad lär vi oss av det? Har alltid ett par extra skott i fickan. Så är det faktiskt. Brukar alltid ha det, så det var väldigt märkligt att det fallerade. Det är inte säkert att det lyckas för dig i och för sig, men chansen hade varit större, för bävern hade inte koll på oss just då. Utan mer när vi åkte därifrån. Det är att man ska upp dem på land också helst, så ja. Skjuter dem inte i vattnet. Nej, det är inget bra. Man vill ju aldrig ta rätt på skydd. Skådskjutning och risk att de sjunker och så vidare. Så man, jag tycker man bör släppa upp dem på land. Få ett säkert skott. Så här års så har bävern en ganska lång dygnsaktivitet. Alltså den går in väldigt... tidigt, eller väldigt sent på morgon kan man säga. Men ofta någon timme efter solens uppgång kan han vara ute så pass länge då på morgonkvisten. Och han går ut ofta ganska tidigt, vilket gör att vi har möjlighet att kunna få en skottchans på honom i bra ljus. Så att jag brukar alltid lugna mig med bäverjakten fram till slutet på april, början på maj, när det börjar bli lite finare ute. Och... den bästa jakttiden, det är egentligen från oktober och framåt. Den är lovlig igen från 1 oktober. Men då är det så mycket annan jakt, så bävern blir ju som sagt... Det har blivit som en vårjakt helt enkelt. Och vi har ju alltid varit ute på vårarna. Ja, även om skinnen också är lite finare på hösten och sådär. Lite tjockare än på våren. Lite tätare och lite finare. Det var tydligen ett barnens sittunderlag den här gången. Men man ska vara rädd om sig. Ålderns höst. Då har jag några år kvar, så jag behöver inget att sitta på.
Det är instrument, förutom naturligtvis ammunition bland annat, så är det att ha med sig, så är det en handkikare. Utan handkikare så är man väldigt, väldigt handikappad när det gäller bäverjakt. För att bävern smälter in otroligt bra i terrängen. Kan man nästan till helt omöjligt att upptäcka. Man kan faktiskt se så småningom se bävrar som sitter helt öppet, men de kan vara väldigt svåra att upptäcka. Så nu spanar vi. Ja, det är viktigt. Där. Kommer en till från andra hållet där. Ja, vi har fått syn på bävrarna här. Jajamensan. Men vi bara hoppas att vi kan se vart de har tänkt och stranda, för det gör de ju någonstans i alla fall. I alla fall två har vi sett nu. Ja, det där är inte samma. En dök, ja, dök han igen. Men... Vad har vi för plan då, då? Ja, planen nu är nog ändå att försöka vara i båten, för att risken är ju stor annars att vi... De gör väldigt korta uppehåll på land så här års. De är ofta nere och dyker efter gröna växtdelar och går upp jättekorta stunder, så man bör ligga i kontakt med dem för att de... Man ska kunna få en skottchans på land på dem. Vi vill ju inte ha dem i vatten när det... Nej, helst inte. ...lossa skott helst. Risk att de sjunker och dömar av med. Ja, det är tråkigt ändå. Nu simmar han där borta. Det är en annan bäver. Där framme är han. Han går förmodligen över på andra sidan. Vi kan ju följa han lite grann här, får vi se. Ser han där? Mitt i sjön. Ser du den? Ja, ligger och myser. Det är ju väldigt svårt för att bedöma storlek på bävrar. Ja. Samla ihop det här och sen åka ut. Det är svårjagat på den här hejpytten, för att vinden snurrar sådant. Och även om vinden är väldigt stadig då, så är det så att man hamnar i små grytor och vinden snurrar till. Så det kan ställa till lite trassel, men sitta här, det tror jag inte vi kan komma att... kunna få någon bäver, så vi far väl i. Ja, helst inte i sjön då, men med båten i sjön. Då får vi se. Glider ut lite försiktigt. Ammunitionen är med. Svåra börja, kan man säga. Ja, nu är det svåra börja. Och lite galen vind, det snurrar fram och tillbaka. Det snurrar så ganska rejält. Det snurrar så att det drar. Ja. Jag får se när vi kommer ut på det öppna här. Fast det ser ut då. Största chansen har vi när solen går ner, men då är ljuset inte med oss riktigt. Har vi inte så långt till det mörkt. Det här ljuset är fruktansvärt alltså. Ja, man ser ingenting i kanten. Det är fint, men det är fult. Nu blåser det så här. Mm. Men man ser inget å andra sidan. Fick vi syn på den igen då? Ska vi se om han går upp här. Thank you.
tyst när vi kör. Han är uppe nu. Jag ser han med blotta ögat. Ner i vattnet nu. Men den verkar vara uppe och sen ner och sen upp och ner. Så att vi ska nog se, men det är lika bra att ligga så här nu också. Och så kan vi bara ligga försiktigt. Inte ha någon motor på. Svårt, trots att det är så vindstilla, alltså, är det så att båten guppar lite. Nej. Där han ligger. Det kan ju vara lite liv kvar i dem ibland. Och då kan de, det kan ju vara lite liv kvar ibland i dem och då kan de sjunka. Alltså. Ja. Men, han ligger vid land. Jag ska bara... De är luriga, de här bävrarna i sjöarna. Skönt att vi äntligen fick, alltså. Ja, helt otroligt gött. Så mycket bäver som man har jagat, men det är lika kul varenda gång när det lyckas. Yes. Ja, en yngre förmåga. Yngre förmåga. Jag kan inte tänka mig att det bara är den här bävern kvar i området, eller hur? Den här gången så lyckades allt. Vi hade bra vind när vi kom. När vi kom gåendes på berget där så såg vi redan att med blotta ögat att han satt uppe och käkade. Och sen var han nere, så var han uppe igen. Och det är den här tiden. Man har en timme på sig så här på morgonjakten. Sen är det inte så mycket mer faktiskt. Och denna gång gick det här riktigt bra. Han satt precis vid hyddan här också. Precis vid hyddan. Och här var han igår kväll också. Fast han gick aldrig upp här då. Aj, perfekt, men vi fortsätter väl lite till, va? Inte jag då? Kolla, den här är inte bara ensam. Utan det finns... Jag kan inte vara. Han har ju, fällt enormt här. Det här är en fjolårsbäver, kan vi säga. Det här ska jag kunna tänka mig. Ja, han är väl på gång och blir könsmogen. Ja, väger kanske på sin höjd 10 kilo max. Han hade utgången där, ja. Så att det var ingången. Den satt ju så här då, så ingången måste vara här någonstans. Det är svårt att se, ingången är svår att se. Utgången är alltid detta, så han satt nog lite snett där. In i bog och sen ute. Hem och äta frukost. Sova frukost. Ja, nu ska vi äta frukost, lite kaffe, sen ett par timmar sömn. Det kan vara skönt. Efter en sån här morgon. Natti.